Ja, men då undrar ni, vad ska det här kontoret till? Då ska jag tala om. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så står vi utanför kontorsmöbelhuset. Här inne finns det så sjukt mycket snygga grejer och till sjukt bra priser för dig som har kontor. Som vill jobba och bli en stenrik jävel. Du måste ha en bra arbetsplats, du måste ha goda stolar att sitta i, du måste trivas på jobbet, det måste vara fräscht och gött. Vi ska ha konferensbord, vi ska ha höj- och sänkbart kontors, vad heter det? Skrivbord till mig. Stol, fåtölj, lite allt möjligt. Vi går in så får ni se. Här inne finns det dygn mycket kul. Det som, alltså jag ska inte tala om hur alla andra känner, men jag visste inte ens att den här butiken fanns. Vi stannade här och jag sa till Petra, vi går in och kollar hur det ser ut. Man vill inte gå härifrån. Det finns så mycket snyggt, eller hur Petra? Ja. Det är helt sjukt. Liksom, fast det är arbetsmöbler så är det liksom som att gå in riktigt så här, vad ska man säga, Mio, jag vet inte. Kolla här, dyngfräscht, konferensbord. Och så här datalåda som man har typ USB-uttag och allt möjligt skit. Det är fräscht. Det finns både nytt och begagnat. Hur mycket grejer som helst. Titta här. Schyssta fåtöljer. Konferensbord. Här sitter alla andra. Och så sitter jag så här. Åh då. Det är jag som är chef här. Tjenare. Här sitter jag och bara liksom tar beslut. Folk säger. Ursäkta chefen. Får vi göra så här? Du får sparka. Du ska ut härifrån. Försvinn. Så här ska jag sitta. Och så bara. Hur mycket pengar har vi tjänat idag? 2 miljoner, ja det är bra. Då får du sparken, försvinn med det här. Vi kan visa vad jag ska ha för kontors skrivbord. Sen här ska jag ha. Här ska jag sitta, så ska jag bara få 2 fåtöljer. Så ska jag sitta, ja vad sa du? Mm. Ja, nej det blir ingen mässor. Det är jag som är chef här så att. Sen ska jag ha en dyngfräsch fåtölj till det här. En sån här ska jag ha. En sån här stol. De håller garanterat för att sitta i 24 timmar per dygn i 10 år utan att de går sönder. Men förutom det så går det inte röva sönder. Du sitter hur gött som helst i en sån här. Här kan du sitta och jobba hela dagarna utan att du får ont i kroppen. För det finns massa olika leder och så här liksom. Då tänker man så här, sådana här kontorsmöbler brukar ju liksom vara svindyrt. Men det är det inte här. Det är svinbilligt här inne. Sjukt, kolla här, kolla vad fräscht. Kolla här konferensbordet. Med såna här stolar. Jag menar, kontorsmöbler brukar ju vara fula grejer. Här, om du är tandläkare, du kan köpa en sån här. Eller om du ska träna på att rida på pony. Så jag ska beställa lite grejer här nu. Och sen så levererar de det hem till mig. Så vi klipper dit. När vi inreder kontoret med alla grejerna som vi köper idag. Ja, nu har jag revet loss lite här så det ser ut som ett jävla bombnedslag. Tanken är att jag ska måla väggarna gråa och vita dörrar, vita lister, vita foder och sen ett ekgolv. We'll be right back.
Jävlar, solen skiner. Ja, men då undrar ni, vad ska du ha det här kontoret till? Och det ska jag tala om. Jag har ju en till YouTube-kanal och en Instagram som heter Money to You. Och där jag håller på med lite coaching och jag agerar mentor och så här. Eller ut ekonomi och investeringar och så här, business. Och det kontoret är till den verksamheten. Jag ska steppa upp där, lägga in till växel. Så här kommer jag ha mina klienter. Här kan vi mötas och sådär. Med liksom ett schysst kontor, skön känsla, motiverande tavlor. Så här liksom. Så det där är till för. Ja, så var det med det. En annan grej. I förra YouTube-videon så berättade jag att jag kommer skänka pengar till tittarna i varje video. Och det kommer jag hålla. Förra veckan så skulle man skriva en pinsam historia. Där låter jag ut 100 kronor till 5 personer. Och jag tänkte så att vinnarna på de här tävlingarna kommer jag dra på min Instagram story. Så ni måste följa mig där. Och den här veckan så är det en tävling igen då, såklart. Och den här veckan så är ert uppdrag så här. Ganska enkelt. Ni ska prenumerera på den här YouTube-kanalen. Ni ska klicka i ringklockan. Ni ska prenumerera på mig på Instagram. Och sen så drar jag 5 nya vinnare. Jonas. Ja, tjenare. Lasse Bravida. Gör det nu. Prenumerera på kanalen. Tryck på ringklockan. Prenumerera på Instagram. Jag lottar ut 500 kronor den här veckan. Förra veckan lottade jag ut 500 kronor. Så får vi se. Det blir lite olika så här vinster i varje video, tänkte jag. Lägg ut gratis annonser på brabiz.se. Brabiz med Z. Och sen så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej. Kommentera vad ni tyckte om kontoret förresten. Hur tyckte ni det blev? Ge mig beröm för fan. Jag höll på skitlänge.